Hallå allihopa, välkomna tillbaka till Let's Play Banjo-Kazooie. I förra avsnittet avslutade vi Clanker's Cavern och öppnade Bubbleloop Swamp. Så med många erfarenheter från klakerna bär du nu av mot träsket. Men först ska vi ta en liten avstickare till Grunty-ansiktet, vars ögon ploppade ur sina hålor när vi tryckte ner Grunty-knappen i Clanker's Cavern. Och vad man ska göra här är att trycka ner ögonen. Så blir det här ansiktet lite mer mänskligt. Du är helt sjuk, Grunty. Vet du det? Bam param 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 pam pam. Param param pam. Jaha. Tänk om någon kom fram till dig på stan och ploppade ur ögonen så där framför dig. Det hade varit läskigt. På vägen till Bubbleloop Swamp så finns det en ny noter som vi ska öppna. Och för att öppna den så behövs 180 noter, som ni ser på dörren där. Och då hade det egentligen varit tillräckligt med 90 noter från typ Mambo's Mountain. Och 90 noter från Treasure Trove Cove. Men jag kör 100% i det här spelet. 'Cause I don't wanna miss a thing! Och här vid Grunty-statyn så går vi till vänster, för det är den vägen som leder till Bubbleloop Swamp. Och i röret här så har vi ett kärt återseende. Brentilda. Hallå du, hur är läget? Jag käkade en väldigt god middag nyss. Hennes systers favoritsport är tydligen bellybarching. Brunty gick tydligen på Colden College. Och hennes partytrick är tydligen att blåsa upp ballonger med rumpan. Det är lite udda så. I den här nivån så behöver vi inte simma någonting, men å andra sidan så är större delen av Bubbleloop Swamp täckt av det här piraya-vattnet. Och man kan inte gå i det utan att ta skada. Och då undrar ni kanske, om det nu finns noter i vattnet som ligger ganska långt ut, hur ska man då kunna ta det utan att ta väldigt mycket skada eller till och med dö? Och då är det så faktiskt löst att vi får en uppgradering av bottles i den här nivån. Som gör att vi kan gå i det här träskvattnet utan att ta skada. Och uppgraderingen är i form av de här gummistövlarna. Eller vardagsstövlarna. Som bottles berättar om där. Let's go grab a pair. Ja, som om ni liksom skulle sno stövlarna från Bubbleloop Swamp och sen gå omkring med dem i Brantillas lair. Kolla på mig, vilka coola stövlar jag har. Fast de är egentligen inte mina, jag lånar dem bara. Men först ska vi ta de här noterna som ligger uppe på den här bron. Då ska vi se om stövlarna passar. Och det kommer se så roligt ut eftersom Kazooie får väldigt långa ben. För annars så pass kommer hon inte passa i stövlarna. Kolla. Och då kan vi alltså gå i det här piraya-vattnet utan att ta skada. Mycket bra. Och det som är lite nackdel med stövlarna är att de bara fungerar under en väldigt begränsad tid. Så ska man ta några noter som ligger i vattnet till exempel så får man göra det med lite snabba ryck. Det går också att springa eller gå i det här träskvattnet genom att använda guldfjädrar. Men jag rekommenderar att i större utsträckning använda de här vardagsstövlarna eller gummistövlarna. För man vet aldrig när man kommer få användning för guldfjädrarna. Och precis som i närheten av många svenska våtmarker finns det också grodor i den här nivån. Och här har vi ett stort rosaktigt ägg. Finns det godis i det, tror jag, som i påskägg man letar efter till påsk? Eller är det ett stort monster kanske? Det ska vi ta reda på under vår vistelse i Bubbleloop Swamp. Och nu kan vi gå uppe på den här lilla stigen. Utan stress och plocka de här noterna. Men vid lite senare tillfälle kommer det att vara lite mer stressigt. För då kommer vi nämligen ha tid på oss. Och det kan vara lite jobbigt. I den här nivån finns det också en förvandling som vi kommer att göra. Och jag ska ge en liten ledtråd. Ska vi se om ni kan gissa vad det är för något. Steve Irwin. Ni vet den där killen som gjorde naturprogram. Där han riskerade livet flera gånger i möten med flera farliga djur. Och hoppar man ner på den här lilla ön eller vad det är för något. Så kommer de här grodorna att vilja slåss för att försvara sitt guld. Vilket jag kan förstå eftersom vi ska ta deras pusselbit senare.
Men det kommer vi att göra i nästa avsnitt. Och här borta har vi en jättesköldpadda, Tank Top. Och han säger här att hans fötter är kalla. Så då ska man spetsa hans fötter med Kazooies näbb här. Så kommer han att dra in sina fötter. Och varje gång man dunkar på hans fot så där, så kommer han att göra ett sånt här stön. Åh! Eller skrik är det väl mer. Så hostar han upp en pusselbit och jag vet inte om jag vill ta den med tanke på vad den kan ha varit. Men jag måste. Och inne i Tank Top, för man kan faktiskt gå in i honom, så finns det förutom några noter som vi ska ta också en sköldpaddskör. Och det är en av pusselbitarna i Bubble Loop Swamp. Och vad man ska göra är att man får en musiksekvens uppspelad för sig. Och då ska man då kopiera den. Och det är en av de pusselbitar i den här nivån som är riktiga pain in the ass enligt mig. Har du inga tofflor tanktapp som du kan ta på dig? Det där för mig faktiskt osökt in på när jag var hos tandläkaren för något år sedan. Så hade jag slarvat med att raka skägget på ett tag. Och då frågade tandläkaren då, har du ingen rakhyvel? Och jag tänkte då, nej, eller jo. Ja, det har jag, men det är inte alltid man åker använda den. Och vi hoppar upp med de här shockjump-diskarna till den här hyddan. Där det finns lite fler noter. Men också en grunty-knapp som vi ska trycka ner. Och vad händer då? Då går Gruntys hatt sönder. Och jag tänker inte betala ersättning till dig, Grunty, för en ny hatt, utan du får gå och köpa dig en egen ny. Så elak är jag. Och i den här nivån kan det också vara väldigt lätt att tappa bort sig, eftersom det finns flera sådana här små vägskäl. Där vägarna leder till olika saker, så det är inte alltid lätt att hålla reda på var man går. Och en annan pusselbit i den här nivån som är pain in the ass, då ska man gå in i den här krokodilen som jag går på nu i förvandlingsform. Så är det en liten tävling som man ska göra där inne. Man går faktiskt in i näsan på krokodilen där, mysigt. Så ska man äta såna här röda jamblisar som de kallar i det här spelet. Och det går mycket lättare att ta den pusselbiten om man har en uppgradering från en nivå längre fram i det här spelet. Men det går att ta den utan den uppgraderingen. För jag har klarat det förut utan den, så det kommer jag att försöka göra. Men om det går väldigt dåligt så kommer jag komma tillbaka till den här nivån senare och göra den. Med tanke på att de här stövlarna i Bubble Loop Swamp är så viktiga, ska jag säga. För att ta bland annat noter i vattnet. Så kan man säga att man brukar ju säga att det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Och det finns ju en viss logik i det. Men här skulle man kunna säga det på lite annat sätt och säga att det finns inget dåligt vatten, bara dåliga stövlar. Och vi ska nu göra förvandlingen i Bubble Loop Swamp. Och för att då komma till Mambo så ska vi gå igenom den här labyrinten med träskvatten. Och då rekommenderar jag att använda de här stövlarna. Och inte göra det utan dem, för då kommer du garanterat att dö. Och det är inte så kul. Och här behöver man aldrig oroa sig liksom för att stövlarna ska ta slut. Utan det finns stövlar utplacerade med jämna mellanrum i labyrinten. Så det är inga större problem att ta sig igenom den. Undrar om ni har kunnat lista ut nu vad förvandlingen är i den här nivån. Ni kan också tänka på en låt som Nicky och Nilla har gjort. Kai, så vet ni nog förvandlingen vid det här laget. Så, nu ska vi gå in och göra förvandlingen. Det ska bli spännande. Vakna Mambo, förvandla mig. Gör din grej. Hoga, hoga, hoga taga. Och vi blir en krokodil. Akta dig Mambo så jag inte biter dig i fötterna.
Och här bakom Mambos stol så har vi ett Mambo-token. Och han sa att han behövde nya stövlar där också. Fast då får du gå och hämta dem själv, Mambo. Jag tänker inte gå och ta dem åt dig. Och då så kan ni förstå att den här låten påminner mig om. Jag har en kompis, han har väldigt korta ben. Kroppen den är lång och hans huden känns som sten. Han trivs bäst i vatten, kan simma flera mil. För han är en krokodil. Han heter Kai. Han heter Kai. Rai, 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 rai. Och han är glad. Ja, han är glad. Rai, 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 ra. Och han är glad. Är glad ändå. Rai, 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 ra. Och vad man kollade mycket på det barnprogrammet när man var liten. Det var nästan alltid det man kollade på innan Pokémon på lördagar vid 8:30. Och nu kan man också gå i de här träskmarkerna utan att ta skada. Vilket då är ett ännu ett bra komplement till gummistövlarna. Så kan man också gå in i de här näsborrarna på krokodilen bland allt snor. Och det är också här inne man gör tävlingen. Det som jag tycker är lite synd med förvandlingarna i det här spelet. För vi kommer nämligen att göra förvandlingar, att göra fler förvandlingar längre fram. Det är att man inte kan direkt attackera. Utan man är helt försvarslös mer eller mindre. Här kan man i alla fall bitas. Och det är alltid något det. Här borta, skinande i det mörka träskvattnet, har vi de sista noterna i Bubble Loop Swamp. I nästa avsnitt av Let's Play Banjo-Kazooie ska vi ta Bubble Loop Swamps pusselbitar. Jag kommer att börja med de där irriterande grodorna. Jag önskar er alla en underbar helg. Tackar så mycket för att ni tittat, så får ni ha det så gött. Hej!